Vad tycker du om den här dagen? Jag tycker det har varit väldigt kul. På vilket sätt då? Det har varit intressant att få veta hur det har varit förr i tiden. Hur var det förr i tiden? Det var inte mycket man fick göra. Hur långa var skoldagarna, vet du det? Nej, det vet jag inte. Tyvärr. Och fick man mat i bamba? Nej, man fick ta med sig egna matlådor. Och så hade man en väldigt lång väg till skolan? Ja, man fick gå barfota oftast. Har du velat leva på den tiden? Nej, det hade jag inte.